Ja. Ja, och härmed förklarar jag nya akutmottagningen på Capio Sankt Görans sjukhus invigt. 1, 2, 3, klipp! Det är den första milstolpen i en rad investeringar som vi gör för att möta framtidens hälso- och sjukvård. Vi satsar ju bortåt en 48 miljarder på att bygga ut sjukhusen så att vi ska kunna klara av den nya ökade befolkningen och en ny modern sjukvård. Och först ut är nu Sankt Görans sjukhus med en ny fin akutmottagning. Vad betyder det här för sjukhuset då? Ja, för sjukhuset innebär det att man kan ta emot fler patienter. Den gamla akutmottagningen var dimensionerad för 35 000 men hade 80 000 besökare varje år. Nu får vi en akutmottagning som klarar 100 000 besökare med en bättre vårdmiljö, bättre patientflöden. Man får närheten till röntgen, man får en bra arbetsmiljö och överhuvudtaget förutsättningar för att kunna jobba på ett bra och effektivt sätt. Det känns jättebra. Det känns skönt att vi äntligen har nått till mål och ska få flytta in i vår nya akutmottagning. Så jag längtar till nästa tisdag den 26. Det känns jättebra. Vad tycker du är det bästa med de nya lokalerna? Det bästa är att personalen har varit med och tagit fram lokalerna och ritningarna och varit med och påverkat så att det är byggt efter vårt sätt att arbeta, efter vårt flödesarbete. Det är det absolut bästa. Sen får vi ju större lokaler, ljusa, fräscha, fler övervakningsplatser, fler akutrum som är byggda för att man ska få plats att jobba där inne. Så det finns bara fördelar. Vilka utmaningar har varit störst för er under den här långa byggperioden? Jag tror att det är att det har varit en sån lång byggperiod. Vi började rita på nya akutmottagning 2007 och det var ju en process i sig. Men sen när väl bygget kom igång så har ju det varit en utdragen process. Bland annat på grund av överklagande från bostadsrättsföreningen. Så att vi har ritat om halva akutmottagningen en sväng till. Så att jag tror att det är den utdragna processen. Plus att vi bygger under vår nuvarande akutmottagning. Så att det har varit väldigt mycket oljud och buller och bång under tiden. Hur tycker du samarbetet med Lokum och Lokums entreprenörer har fungerat under byggtiden? Det har fungerat väldigt bra. Vi har ju haft ett nära samarbete och hade inte det samarbetet både med Lokum och entreprenören funkat så bra, då hade vi aldrig klarat av det här. För de har tagit hänsyn till oss under byggprocessen så mycket som de bara kan. Det bollen ligger just nu.